Hallå, vem är det som tittar ut där? Har du myror i byxorna? Ja! Wow! Instruktören Emily. Får höra dig din. Ja, vad gott. Vad är det vi har där? Lollipop. Vad är det för smak? Chocolate vanilla. Wow. Mattsson? Ja, Svensson. Vad är det som bjuds? Ja, vad tror du? Tårta. Jag ska tell pappa vad det här är. Vad är det här för tårta? Vadå för tårta? Är den god? Oj, vad kan vi ha haft? Jag har lollipop och tårta. Jag skulle ta kort just att la in det där. Du fick ett par soliga dagar här i alla fall, Lise. Ja, vad bra. Jag förstår att det är sån året runt. Ja. Det är sommaren runt. Det är alltid bra. Det var härligt. Ja. Väldigt bra. Kul att du kunde komma. Gott med kaffe där sen. Ja. Är det en där på för tårta? Den är min. Ja. Ja. Mellan fina och delikatess grova. Ja. Ja, duger det? Ja, smaskens. När blir det färdigt? Ja. Vad sa? Gurka. Gurka med? Ja, gurka med. Toppen. Då kommer jag. Oj då. Titta hur många jag har. Fyra. Det kan lukta att räkna ut, va? Ja, för Ljungman? Ja, för i, vad är det fräckaste? Nej, löjtnant. Ja, just det. Löjtnant Ljungman. Inte här. Gå och kasta vatten. Ja, jag kommer. Okay. This is fun.
come out. I wanted to. You guess we're lost or something? Oh boy, it's getting dark. Oh no. In då? Det var, som Sven säger, köttgrotta. Grotta, som man kryper in i äter. Ja, så ska man göra. Och så ska det bli potatismos. Ja, fint. Så ska vi rabarberkräm. Ja, från... Erik,